Magdalena Andersson, hon tycker att Miljöpartiet har levererat och gjort bra saker för Sverige. Japp, ni hörde rätt. Statsministern blev nyligen utfrågad i SVTs program 30 minuter om vilka partier hon hade kunnat tänka sig att samarbeta med efter valet. Hon tycker att Miljöpartiet är ett bra alternativ. Detta för att de har tagit ansvar i tuffa tider och för att det är Miljöpartiets förtjänst att Sverige ligger längst fram i klimatomställningen. Titta här! De har suttit i regeringen, de tog, har tagit otroligt stort ansvar under för Sverige väldigt tuffa tider. Under migrationskrisen, under covidkrisen. Miljöpartiet har tagit ett stort ansvar för Sverige och det är på grund av dem som Sverige ligger längst fram i klimatomställningen. Ja, ni som trodde att nu när Miljöpartiet har lämnat regeringen så kommer Socialdemokraterna ha en mindre radikal och mer balanserad politik. Tänk om. Uppenbarligen har sossarna inte lärt sig ett enda dugg. De har inte lärt sig av de skihöga bränslepriserna, de skihöga elpriserna. Och vad säger de Socialdemokraternas förståelse för hur vanliga människor har det när de hyllar ett parti som orsakat så enormt mycket skada för Sverige? Jo, det säger att Magdalena Andersson och Socialdemokraterna inte tar ansvar för sin egen politik. De har noll självrannsakan över sina katastrofala beslut. Titta bara på det här klippet när Magdalena Andersson påstår att de höga bränslepriserna är ryska presidenten Vladimir Putins fel. Och Jag skulle helt enkelt vilja fråga Magdalena Andersson vad hon vill göra åt Andersson-priserna på el och drivmedel. Ja, det är ju intressant att en politisk motståndare tror att man har ett så stort inflytande i hela Europa. De spanska lastbilschaufförerna som nu strejkar på grund av de höga drivmedelspriserna i Spanien, gör det på grund av Sveriges agerande. De franska pensionärer i kärnkraftslandet Frankrike som svettas över höga elpriser. Är det alltså Sveriges regering som ligger bakom det? De tyska barnfamiljerna som har svårt att betala gasräkningen för att värma badvattnet till barnen. Är det Sveriges regering och Magdalena Andersson som ligger bakom för det första, Magdalena, vem är det som har sagt att det är Sveriges fel att det är höga bränslepriser i Tyskland? Det är ingen som har sagt det. Det oppositionen säger är att det är Socialdemokraternas fel att just Sverige har de högsta dieselpriserna i världen. Jag vet att du och ditt parti vill skylla på omvärldsfaktorer hela tiden. På Putin och oljepriser utomlands och allt annat. Men det är för att ni vill rikta bort strålkastarljuset från er misslyckade politik. Det rödgröna styret har varit drivande i att se till att Sverige fått Europas högsta reduktionsplikt, till exempel. Reduktionsplikten, som innebär att man har en inblandning av dyrt biodrivmedel i bränsle, är det som gjort att Sverige har de högsta dieselpriserna i hela världen. Andra länder i EU har alltså en reduktionsplikt också, men Sverige har bestämt sig för att ha den absolut högsta reduktionsplikten. Men varför har Sverige den högsta reduktionsplikten? Är det på grund av Putin kanske? Har Putin med sitt bensinhat och iver för den gröna omställningen tvingat Sverige att ha Europas högsta reduktionsplikt? Nej, det är på grund av Socialdemokraterna och Miljöpartiets politik. Det är ni som tycker att Sverige ska ligga längst fram i klimatomställningen. Våra bränslepriser sticker ut, inte på grund av Putin, inte på grund av oljepriser eller vinden eller onda mörka högerkrafter. Nej, det är på grund av din politik, Magdalena Andersson. Så ta ansvar för en gångs skull. Men vad mer är det som har varit så himla lyckat, Magdalena? Är det att Socialdemokraterna och Miljöpartiet har varit drivande i att lägga ner 6 av 12 kärnreaktorer runt om i landet? Som dels har gett oss skyhöga elpriser, men som också gjort oss tvungna att sätta igång oljekraftverk under de kalla vintermånaderna. Detta för att täcka upp för behovet av el som skapats för att vi har lagt ner kärnkraften. Dåligt för svenskarnas plånböcker, dåligt för miljön. Är det det här du menar Magdalena, som är att vi ligger längst fram i klimatomställningen? Är det det här du menar som varit så himla lyckat med Miljöpartiets inflytande i svensk politik? För jag ser inte hur detta är bra. Inte för svenskar och inte heller för miljön. Men även om Miljöpartiets politik varit förödande för vanligt folk så får vi faktiskt inte glömma. Socialdemokraterna fortsätter med precis samma verklighetsfrånvända klimatpolitik med eller utan Miljöpartiet. Det är ingen skillnad på miljöpartister och sosar. Lyssna bara på Magdalena Andersson i den här intervjun. Hon säger klart och tydligt att hon ser fram emot den gröna industriella revolutionen. De har drivit på i klimatfrågorna på ett sätt som gör att Sverige ligger långt framme nu. Och vi ser den gröna industriella revolutionen som skapar många jobb. Översättningen av den gröna industriella revolutionen är att du och jag ska betala mer och mer och mer. De tyckte detta var helt i sin ordning långt innan Putin invaderade Ukraina. Men Sosa verkar tro att vi har ett guldfiskminne. Titta bara på energiministern Bars uttalande där han välkomnar de rekordhöga dieselpriserna eftersom de skickar en viktig signal. Han menar att det skickar en signal till producenter om efterfrågan på biodrivmedel och elfordon. Att bränslepriserna är skyhöga? nej men Det spelar ingen roll. Det är sekundärt. För Det handlar om att skicka rätt signaler. För klimatomställningens skull. Mm. Vi minns också mycket väl hur socialdemokraternas Teres Lindberg stod i talarstolen i riksdagen och sa ja men de där stackars människorna som är beroende av bil ute på landsbygden. Titta här. Man kanske kan tycka att det är behjärtansvärt att de stackars människorna som bor där, där bilen är det enda alternativet får lite billigare kostnader för att fylla tanken. Men med handen på hjärtat. Ska vi ha en fossilfri fordonsflotta 2030, då måste det finnas ett kraftfullt omställningstryck. Om vi ska ställa om måste människor ha det jobbigt och dyrt. Det måste finnas ett tryck för klimatomställningens skull. Vad är min poäng här? Jo, min poäng är att det inte är någon skillnad mellan miljöpartister och sossar. Det är inte konstigt att Miljöpartiet rasar i opinionen, för väljarna vet att det är deras politik som har gjort det så dyrt i Sverige. Men sossarna har dock kommit undan alldeles för enkelt här. För att de har uppenbarligen, de är fortfarande stolta över vad de har åstadkommit tillsammans med Miljöpartiet. Så mycket så att de kan tänka sig att samarbeta med dem igen i en ny regering. Vi vet att sossarna ser att svenskar knappt har råd att leva. De ser att grundläggande infrastruktur för energiförsörjning, transporter och kommunikation håller på att braka samman. De ser att folk inte har råd att tanka eller värma sina hus, men de tycker att allt det här är värt det. För vad då? Jo, klimatomställningen såklart. Sossarna trunter är ju svenska folket har det, så länge de får ta på sig ledartröjan i den gröna omställningen och göra höjderna i FN och EU nöjda. De måste ju tänka på sina framtida glassiga toppjobb när de inte kan leva på svenska skattebetalare längre. Vi minns var Stefan Löfven hamnade efter sin avgång. Var tror ni Maggan hamnar sen efter att hon har förstört Sverige? EU-parlamentet i Bryssel kanske? Ja, vem vet? Vi får helt enkelt vänta och se.